Och så det enda var din andra januari-turné som nyss avslutades. Hur vill du bedöma den här? Nej, men jag tycker att, att det är ett, två bra matcher från eget, från egen sida. Sen tycker jag väl att jag kommer med till mig rätt centralt i den här matchen. Och får ut mycket av mitt spel och får en del crossbollar och får driva upp boll och sätta, sätta på forward. Så nej, men jag tycker att det har varit en rolig och en bättre vinterturné än förra året. Ja, förra året kom du ju med här och sen så var du ju även med i ska säga det riktiga handslaget på någon samling. Tror du att du har kommit ännu närmare nu? Det vet jag inte. Men jag tycker att jag har gjort bra ifrån mig på båda de här matcherna. Och nu har jag väl visat att jag kan spela på en kant också. Innan såg han väl med Erik mig mest som en central mittfältare. Men nu kanske jag har bevisat att, att jag skulle kunna spela på en högkant också. Och då breddar man ju sina chanser till att vara med i en jämn trupp. Sen kommer det bli otroligt tufft ändå såklart. Men visst finns chanserna. Tack så mycket. Tack.